Jaha, vad är det vi ska titta på idag då, hade du tänkt dig? Ja, just det. Du har ju tänkt något, ja. Nämligen styrstrukturer och kommentarer. Kommentarer kanske de flesta har kommit i kontakt med, men styrstrukturer låter ju oerhört avancerat. Ja. Och konstigt ord. Ja, precis. Men det är ju så i programmeringsvärlden, precis som alla andra skrån, att vi har speciella ord och benämningar på saker och ting som är väldigt alldagliga. Det finns inte en enda av er som inte håller på med styrstrukturer. Så är det. Nej. Faktiskt. Men då är det väl dags att börja beta av det här lite, vad det här är för någonting. Nu står det kontrollstruktur, det här är ett annat ord. För samma sak, apropå det här med olika ord och sådana grejer. Men styrstruktur i alla fall, det är ett oerhört grundläggande verktyg som man använder sig av. Det är en av hörnstenarna när vi programmerar, och då brukar man prata då om sekvenser, selektioner, iterationer och även rekursion. Men rekursion det kommer vi inte att prata om här idag. Mm. Utan det gör vi, eventuellt berör vi väl det något i alla fall längre fram i kursen här. Men sekvenser, det är helt enkelt, vi måste göra saker och ting i en sekvens för att vi ska uppnå ett visst resultat. Och så tänker jag, men det där har jag ju alla hållit på med, okej. Det är väl säkert någon av er som i alla fall har läst något recept i någon kokbok eller bakbok av något slag. Och då är det ju rätt så viktigt att man gör saker och ting i rätt ordning, att man gör det i en sekvens. För det är ju inte så smart att knäcka äggen och slänga in dem i ugnen för att därefter plocka fram mjölet och gästen och vad det nu är för någonting, va? Och röra ihop det där och sen sätta på ugnen då. Liksom. Det gäller ju att göra saker och ting i rätt ordning. Man måste göra det i en sekvens, och det är viktigt att de här satserna då görs efter varandra. Det är ju inga konstigheter med det där. Nej, och vi har ju nästan tagit det för givet när vi har skrivit programmen att ja. Alltså, man börjar uppifrån, eller programmet normalt sett i alla fall börjar uppifrån och ner, och så läser man rad för rad, sekvens för sekvens. Ja. Ja. Och det är ju lite, du har ju en bild där uppe också längst upp där det står sekvens, just för att illustrera det där. Ja. Sen så har vi det här, ett annat konstigt ord då, selektion, och det har alla ni gjort också. Nämligen att man gör ett val här i livet. Då kan man säga att man gör en selektion om man ska vara lite nördig då. Mm. Men det är alltså att välja mellan vilka satser som ska exekveras i ett program. Och det där kan man ju åstadkomma på ganska många olika sätt. Och det som vi kommer att prata om här idag, det är just de vanligaste sätten. Vanligaste sättet är att jobba med någonting som heter if-sats. Mm. Sen så finns det även switch-sats, och så finns det då ett kort sätt att skriva sådana här saker genom att använda villkorsoperatorn. Och det här tas upp i kurslitteraturen på de sidorna som finns i anslutning här till föreläsning 3. På kursens webbplats. Men selektion, det är bra att känna till ordet även om man kanske lite sådär ofta säger if-sats. Ja, men det behöver inte vara en if-sats. Nej. Uppenbarligen, precis. Eftersom det finns lite andra konstruktioner. Mm. Och sen så har vi då iteration då. När man vill att saker och ting ska upprepas. Och då finns lite olika konstruktioner även här. Så varför inte bara ha en enda sätt att göra det här på? Vi behöver ju flera för att det ska bli svårare det här. Nej, var och en av de här olika typerna av iterationer har sin plats. Så vi har while och vi har do while och vi har for-satsen som alla på något sätt åstadkommer det som vi kallar en iteration. Det vill säga ett sätt att upprepa ett antal satser. Mm. Och jag menar, om man går på ditt exempel där, så kanske det handlar om att man vispar smeten tills äggen är fluffiga eller något sånt här. Och då vet man ju inte hur många slag man behöver göra för att göra det. Nej. Då säger jag direkt att vi behöver en while-sats här. Mm. Eller en do-while-sats till och med. Mm. Och sen har vi rekursion, och det är ju faktiskt någon form av upprepning det också, typ. Det är nämligen när funktionen anropar sig själv, men nämner vi inte mycket mer om det. Nej, vi tar det. I tur och ordning. Men de här tre, sekvens, den ger sig själv som du sa. Selektion och iteration, det är ju oavsett vilket programmeringsspråk vi tar oss an, så är det här grundbultarna, kan man säga, de här bitarna i att programmera, att kunna instruera datorn att utföra det vi vill att den ska utföra. Och JavaScript är ju ett C-härlett språk, så det fanns ett programspråk för många länge sedan, eller finns fortfarande för all del, som heter C då. Och där återfinns de här konstruktionerna. Mm.
Och det är likadant om man nu har hört talat om språk som heter C++ eller C-sharp eller Java, så återfinns de här. Så har man lärt sig hur de här fungerar just i JavaScript och vet nu hur de fungerar i alla C-härledda språk. Ja, med väldigt, väldigt små variationer. Ja, men alltså men det, principen och tänken är det är liksom inga andra typer av kontrollstrukturer som dyker upp. Ja. Och det är exakt de här reserverade orden som används också i de här språken. Mm. Då tittar vi lite närmare på sekvens, tänkte jag. Och det är inte så mycket att titta närmare på egentligen. Nej, för det är ju en följd av instruktioner då, om vi ska hålla oss utanför det här programmeringsvärlden, så är det ingen konstig ansvar. Men vi kan ersätta det här instruktionen då 1, 2, 3 med sats 1, 2, 3, 4 och så vidare. Och det här är den enklast möjliga egentligen. Men sen så kan varje sån här instruktion i sin tur vara kanske en selektion eller något annat. Så det kan bli rätt så komplexa när man väl sätter ihop allting. Men det här är inga konstigheter överhuvudtaget. Men det är viktigt att man gör så i en ordningen. Alltså. Och i sitt allra lättaste ska jag komma igång så att jag har någonting att koda på här nu. Ja, du ska bli utsatt för lite problem. Jag tänkte att vi kunde börja lite mjukt. Så jag blev uppvärmd. Så jag går över till min terminal. Jag befinner mig fortfarande i XSS Hello World. Skitsamma, jag använder den som basen här för att ha något att koda i. Jag skriver code.punkt för att öppna med Visual Studio Code. Vi ser att terminalen hamnar där den ska vara. Det var ju här vi avslutade sist. Vi var inne och jobbade i hello.js. Och nej, den var tom nu. Då hade jag kanske inte sparat. Men vi kan väl... Nej, vi var i app.js och jobbade, va? Så var det. Mm. Och sen... Här hade vi lite kod. Jag tar bort det här helt enkelt. Den kan vi få. Ja, ta bort du allting. Ja, jag kan ta bort allting och låta den där kommentaren vara kvar. Det är ingenting. Vi kommer till kommentarer här sen. Men om jag skulle göra så här. Console, log. Hello. Så skulle ju en fråga här kunna vara då i vilken ordning skrivs. Mm. Texten ut här, kommer den att skriva ut hello world eller skriver den ut world hello eller något tredje? Mm. Och i det här fallet så blir det kanske ganska uppenbart då att det blir hello och world. Alltså, först så körs rad 9 och sen rad 11. En sekvens. Yes. Är du mogen nu då för att du ska... Jaha, jag ska redan nu få en uppgift. Ah, okay. Ja, ja. Nej, men alltså det här handlar... Det här problemet i sig kanske är lite ointressant. Eventuellt. De här har inte jag sett heller. Nej. Det är spännande. Problem. Jag ska alltså skriva då, för jag antar att det är jag som ska skriva. Ja, ja. Ett JavaScript-program som beräknar hur många dagar och timmar 1, 2, 3, 4, 5, 6... 123 456 läser man ut. Ja, det är sant. Återstående minuter ska också beräknas. Resultatet ska skrivas ut i konsolfönstret. Okej, jag ska dela upp detta, ja, de här minuterna i de här olika delarna. Just det. Det här är en superviktig sak, det som står här under själva problembeskrivningen. Mm. Ja, man ska tänka först och koda sen. Precis, nu har inte jag något papper med mig. Nej, och jag tror inte jag behöver det i detta fallet. Jag kanske kan skriva lite kommentarer. Jag har förberett lite här också. Ja, men, så man ska alltså analysera och lösa problemet innan man sätter sig vid tangentbordet. Ja. För jag menar, som det står där, grått längst ner. Alltså, för att soppa till rejält, då ska man blanda in tangentbordet. Mm. Jag, när jag tittar på det här så ser jag att jag ska räkna ut hur många timmar det där är, jag ska räkna ut hur många dagar det där är och jag ska ta hand om återstående minuter. Jag kan ju få det till i alla fall tre olika saker jag ska göra i det här fallet. Yep. Jag kan inte tänka att göra alla på en gång. Så, sen var det ju lite roligt här som Johan sa här inledningsvis. Jag måste ha ingen papper och penna. Mm. Ja, ska vi ha papper och penna när vi ska lösa problem som en programmering? Ja, det ska vi. För vi ska lösa problemet innan vi kodar det. Mm. Vi kan inte göra flera saker samtidigt. Eller det är svårare såklart då. Liksom, om vi både ska lära oss att programmera och lösa problemet samtidigt, då blir det jättesvårt. Mm. Så det viktigaste är att analysera. Det har ju du varit inne på här. Gjort en liten analys då. Mm. Så
Då kan vi väl liksom dela ner det här i delproblem egentligen. Det går 60 minuter på en timme, eller hur? Mm. Och på ett dygn så går det 24 gånger 60 minuter. Hur mycket det nu är, det vet jag inte. Mm. Och sen då kan vi ju ta och dividera 123 456 med 24 gånger 60. För då får vi antalet dagar, eller hur? Mm. Och sen så genom att dela då de återstående minuterna då med 60 så får vi antalet timmar. Mm. Och då måste vi hålla ordning på antalet timmar, dagar, ja, minuter också, sen de här återstående minuterna på något sätt. Mm. Det är ju själva analysen då av den här korta problembeskrivningen då. Men det är viktigt att man strukturerar upp det där. Ja. Och gärna analysen också, så gör man väl alltså sättet som man löser problemet här nu då, det är ju samma sätt som vi ska instruera datorn så att det blir en korrekt sekvens. Så det är ju ingen bra liksom att börja med att presentera antalet minuter, timmar, dagar och återstående minuter innan vi har beräknat deras värden till exempel. Jaha, ska jag sätta igång då? Ja, men då har vi bara, då har vi problemet med analysen. Ja, just det. Och sen så har vi själva algoritmen. Precis. Och det är egentligen det, en omskrivning om vad som står där uppe då. Ja. Att vi delar det här med 24 gånger 60. Mm. Det finns egentligen ingen... Vi kan ju låta datorn göra jobbet. Du sa, jag vet inte vad 24 gånger 60 är. Inte jag, eller det är... Vad är det? Ja, det är någonting. Vi behöver inte bry oss. Det är bättre och mer läsbart att göra så här. För de flesta, när man ser talet 24 så tänker man på timmar. Ser man talet 60 så tänker man på minuter på något sätt. Beräkna återstående minuter med restoperatorn. 24 gånger 60. Alltså att vi tar... de här minuterna och så kör vi restoperator istället för delat med. Mm. Då får vi hur många minuter det blev kvar, alltså resten. Och sen, de minuterna de delar vi med 60 för att få ett antal timmar. Mm. Men det kommer ju fortfarande att vara som så att det kanske inte går jämnt. Eller vi får utgå ifrån att det inte går jämnt. Och då behöver vi också använda restoperatorn på samma sätt som vi gjorde i första steget. Fast med 60 den här gången och så får vi se vad det blir kvar. Det här är ju ett väldigt konstruerat problem. Mm. Jag vill inte ha ett så enkelt problem som man bara kunde lösa direkt i huvudet. Att vi är tvungna att använda datorn till hjälp för att lösa problemet kan vi väl säga här också. Ja. Mm. Nu kan jag inte ha uppe båda samtidigt. Jag ser ju den där då, så jag kan ju försöka återge hela tiden vad det första var här. Och det första var att... från början så behöver vi ju ett antal minuter. Vi hade vi 123 456. Ja, jag skapar en variabel med dem nu till att börja med. Ja, eller om vi inte ska gå in på funktionen nu. Men jag tänker att vi lämnar det lite. Jag tänkte vi kunde ta en diskussion runt omkring det om vi nu har tid med det idag. Mm. Annars så blir det på torsdag. Eller ska vi ta start? Start. Ja. Jag kör på engelska också. Start minutes. Och då var det 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Så. Och faktiskt, jag brukar inte göra mycket mer så här i början. Utan nu har jag ju redan kört en konsollogg här. Men jag brukar vara ganska så snabb på att... Oj, ja. Så. Ganska så snabbt inpå. Jag brukar rekommendera det. Så testa bara att liksom... se att programmet fungerar överhuvudtaget. Mm. För det är inte alls sällan som jag kommer och hjälper studenter där man sitter, jag förstår inte vad jag har skrivit för fel, jag har ju bara tre rader. Men så visar det sig kanske att man kör igång programmet på fel sätt eller något sånt här. Så att här är vi väl ganska överens om att när jag kör MPN start så borde den skriva ut de här antalet minuter. Så då vet vi att nu körs allting som det ska och vi kan börja fokusera på problemet. Ja, då står det dela antalet minuter med 24 gånger 60. Då skulle jag ju kunna göra som så att jag dividerade direkt här i 24 gånger 60. Sådär. Mm. Bara för att se att det fungerar och då ser vi 85 hela och sen blev det ju lite det över. Ja, precis. Och jag kan ju också samtidigt nu då titta på nästa som var beräkna återstående minuter med hjälp av restoperatorn. Så vad händer då om jag byter ut och kör restoperatorn i det där fallet? Nu kanske det ser, jag kanske ska dela upp det här så att jag har det i en variabel. Ja, men alltså, det kan vara bra att testa lite. Ja. Mm. Då ser vi då, när vi har tagit bort de här 85 dagarna så återstår det 1056 minuter. Ja, precis. Och
det är ju jättebra att jag kan skriva ut det, men om jag bara skriver ut det i konsolen, då kan jag inte jobba vidare med det här. Nej. På något sätt. Så jag behöver nog strukturera om min kod lite. Då tar jag det som jag hade skrivit här och klipper ut det och lägger in det här uppe istället. Vad var det där vi fick? Jo, vi fick sådär kanske. Rest. Mm. Min, nej, resting är bra. Vad heter det? Remaining. Remaining minutes. Mm. Så på det där sättet så får jag alltså fram remaining minutes. Yep. Men det första jag skulle gjort, det var ju faktiskt, kom vi fram till, att jag skulle dela antalet för att få fram dagarna först då. Och det var ju på det där sättet. Yep. Och det, nu ser vi ett problem. Den där heter remaining minutes och den där heter remaining minutes. Ja. Det där var ju inte remaining minutes. Det där var ju antalet days. Ja. Kom vi fram till. Mm. Och ja. Nu är det nog dags att testa lite här, tänker jag. Ja, det bara för att se. Days. Vi skriver väl ut den där. Ja, då fick vi den där igen. Och remaining minutes var 1056. Mm. Ja, men vad bra. Då har vi gjort första steget. Nu kan man ju fundera nästan på... Nästan i alla fall. Hade det blivit helt fel om jag hade gjort så där? Oh, det hade det. Inte. Nej. Det spelar ingen roll just i det här fallet. Nej. Men det känns ju naturligt att man räknar ut antalet dagar innan man räknar ut antalet minuter som... Mm. Återstår när vi har tagit bort dagarna. Men eftersom vi aldrig påverkar start minutes är alltid samma så spelar det ingen roll. Och vi kanske aldrig ska, det vore ju väldigt dumt om vi förändrar den där. Mm. Så jag skulle kanske till och med kalla det där en konstant. Då. Ja. Att, ska du ändra på dagarna då om vi fortsätter resonemanget? Ja. Egentligen. Nej, det kan jag ju inte i det här fallet. Och anledningen till att kan jag det? Ja. Jo, det kan jag visst. Jag ska inte ändra den sen. Ja, jag vill bara väcka frågan. Du, ja. Det är ju inte alltid som man behöver bestämma det här direkt när man skriver det saker. Det som känns fel är att oftast heltal brukar jag inte jobba med som sträng eller som konstanter. I alla fall inte när de är skrivna på det sättet. Men det kommer inte sen. Ja, men, jag låter den vara en konstant i alla fall. För jag vet att jag inte ska ändra på den. Mm. Jag vill ha den som mina startminuter. Ja. Kanske jag ska gå tillbaka till frågeställningen här så vi får se lite vad som är gjort här nu då. Delat antalet minuter med 24 gånger 60 och beräknat åtstående minuter och minuter med den här modulus eller restoperatorn och delade återstående minuterna med 60 för antalet timmar. Okej, vi har den där delen kvar. Ja, med vi måste timmarna. Hitta antalet timmar här nu då. Så då går vi tillbaka. Så då var det de återstående minuterna som vi ska dela till timmar. Och då är det let hours equal. Och då de remaining, det var ju de där, remaining minutes. Och de skulle delas med 60 för att få ut det här i timmar. Och då kan vi väl ta och skriva ut hours där. 17,6. Mm. Ja. Och... Hur många återstående blev det kvar? Jo, det skulle vi ju kunna göra. Nu blev det ju fel i... Ja, men nu testar vi bara lite. Testa lite. Och då ser vi att det blev 36 minuter kvar. Det räcker ju inte upp till en timme. 123 456 minuter, alltså 85 dagar. 17 timmar och 36 minuter. Ja. Timmarna var vi ju färdiga med. Det var ju de där. Och... Det blir ju minutes. Blir ju då. De där sa vi. Nu så kan ju det här bli lite konstigt, tänker jag. Jag behöver ju presentera det här till och med. Ja. Och det kan väl vara lämpligt att göra det med loggen i det här fallet. Ja, definitivt. Och då hamnar det i terminalfönstret eller konsolfönstret eller vad vi nu väljer att kalla det. Och jag börjar med att konkatenera strängar, för just. Vi har inte tittat på nästa variant som vi också har, utan jag tänker att jag skriver så här. Jag tar de här, start minutes.
Och så konkatenerar jag då, fint ord, för att tala om att vi tar de här minuterna och så slår vi ihop dem med en text till en ny text. Och så skriver jag ett litet mellanslag där, återkommer till det. Och så skriver jag inte hours, utan jag skriver... Får du nästan ta och klicka där uppe på ettan uppe till vänster. Längst bort, längst upp. Vänta, ja, jag ska bara... Ja. Så att vi slipper se den delen, för nu kommer du att skriva lite kort. Nu blir det lite längre. Start minutes. Equals. Också nöjer jag mig så till att börja med. Bara för att vi ska få se vad som händer här. Alltså jag har ett tal och sen slår jag ihop det med en sträng. Det kan ju kännas lite konstigt att man kan slå ihop tal med strängar. Mm. Men det kan man. Ja. Och det är för att JavaScript gör lite magi här i bakgrunden och gör om det här talet till en sträng. Så kör jag det där, så står det här. De där antal minuterna equals. Så nu har jag fått det här till en sträng. Ja. Jaha, vad equals de? Jo, de equals ett antal days. Mm. Men då vill jag också ha en sån där. Därför skriver jag på engelska. Days. För att få ut det där prefixet, eller att suffixet. Det kom suffixet i det där fallet, att det står days. And, och vi fortsätter och lägger på en hours. Och det här är ju ett lite bökigt sätt att skriva på, ja. Men, jag minns inte om vi kommer komma till det idag. Eller jag kan ju se på min föreslagna lösning här. Så. Ja, då kanske du har... Nej, jag vet, jag kommer inte ihåg. Ja. Det var bara i förmiddags jag skrev. And något, vadå? Jo, minutes. Mm. Jag gör så här. Jag vill att utskriften ska vara på svenska, har jag bestämt. Ja. För att det blir lite tydligare. Minuter är det samma som days, dagar. Och... Du kanske inte ska ha ett och där, kanske ska ha ett komma där. Dagar. Timmar. Där kan vi ha ett och. Minutes. Minuter. Måste man skriva allting på en och samma rad när man konkatenerar, eller kan man dela upp det? Man kan dela upp det om man gör ett backslash, va? Är det? Jag kommer inte ihåg i huvudet. Nej, men så borde man kunna göra. Ja. Inser jag nog. Om man vill. NPN start. Ska vi se. Boom! Då fick vi en ganska trevlig utskrift här i alla fall. Men jag kan inte tyvärr plocka bort oss på denna skärmen. Får jag ju flytta på mig här. Och jag kan inte. Eller vänta. Stolen blir i vägen också. Ja, vi gör så här. Där ser vi utskriften, tror jag. Okej. Så många minuter är det samma som... Här är vi första problemet. Mm. 85,7333 ja, men det kommer dagar, ju 17,6 timmar och 36 minuter. Ja. Så här har vi ju ändå fått någonting som kan liknas vid en liksom utskrift som löser det här problemet. Ja. Då. Även om vi skulle slå ihop 85,73 plus 17,6 plus 36 minuter så skulle det här bli för mycket. Ja. För att vi behöver strippa bort det här. Det var ju antalet hela tiden som man ville ha. Vi ska se, nu fick jag en fråga där. Behöver man inte ändra days för att ta bort restvärdet? Ja, det är det man gör med restoperatorn. Om jag förstod frågan rätt. Jag vet inte riktigt vad som menades. Behöver man inte ändra days för att ta bort restvärdet? Ja, det kanske återkommer. Annars får du förklara, för jag hängde inte med på frågan. Okej då, decimalerna ska vi ha bort. Ja. Jag menar, i JavaScript så har vi ju number och number. Det kan vi ju både ha tal, heltal och tal med decimal eller flyttal. Mm. Så då vill vi ju strippa bort dem där så vi bara har heltalsdelen kvar. Och ja, hur gör man det då? Mm. Vi kan väl börja med den här days då, eftersom den blev 85,733. Det vill vi ju inte. Nej. Jag skulle nog använda mig av den inbyggda funktionen. Nu minns jag inte vilken som är rekommenderad att använda, men jag skulle nog använda parseInt kanske.
prova med den då. Eller number, ja. Nej, number funkar inte. ParseInt finns väl inbyggd, va? Ja, men man ska inte använda den nu för tiden. I så fall ska du skriva number.parseInt för det. Så. Det här är en inbyggd funktion. Sådär. Number.parseInt, den finns inbyggd i språket. Precis som console.log finns inbyggd i språket. Vi tar de här 87,73 som blev resultatet och skickar in det till den här funktionen. Mm. Och den funktionen returnerar ut heltalet här. Alltså avrundat, eller omgjort till en int. Mm. Och det här kommer till vad du vill att jag ska använda, inser nu när jag pratar om det. För det här kan ju vara lite lurigt då. Parse int, har den gör om det till ett heltal, vad innebär det? I det här fallet, jo, jag misstänker ju att ParseInt i det här fallet gör om det här till talet 85, att den strippar bort allting som går efter 85, och det var ju faktiskt det vi ville. Ja, vi ska kolla på det så. Ja, jag hoppas att det var så. Ja, 85 blir det där nu då. Mm. Det är ju faktiskt precis vad vi vill, ja. Men då kan man ju tänka sig, men varför blev det så? Om jag avrundar 85,7, det borde ju rimligtvis bli 86. Mm. Och då är det som så att ParseInt, den avrundar ingenting här, utan det enda den gör är att ta bort allting som är efter decimal. Man brukar säga att den trunkerar det som är efter decimalpunkten i det här fallet. Då. Precis. Det hade kanske varit mer naturligt att använda en avrundningsfunktion, kan man tycka. Ja, okay. Och då hoppas jag att den ligger här och heter en round, om vi tar den första vanliga. Ligger den på math.round idag? Math är det ju. Just det. Då har vi ett annat objekt, och det är det här som är lite lurigt att veta, men vad ligger det ena och vad ligger det andra? Mm. Och det är då man får ofta kanske börja slå i dokumentationen. Då har vi math.round. Okej, okay, vad kommer den att skriva ut nu då? Och det här är ju lite lurigt då, eller det är inte lurigt, för den gör precis vad vi tänker oss. Den avrundar, och om man avrundar 85,7, då torde det bli 86, va? Och det blev 86. Mm. Hade jag använt round här nu så hade vi faktiskt fått ett fel. Yeah. Eftersom när vi räknar här så nådde vi ju inte upp till 86 dagar. Vi nådde bara upp till 85,7 dagar. Men skulle vi skriva 86 dagar där så skulle vi fått fel. Mm. Och resten här, de här 7,333, de har vi ju gjort om till timmar och minuter sen då. Så att vi vill ju att den här ska avrunda neråt. Och vill man vara extra tydlig då så skulle jag kanske inte använda ParseInt. Utan det kanske till och med är bättre att vi använder en funktion som heter math. Ska vi vara på rätt ställe? Att vi använder math.floor istället. Floor gör precis vad den låter som. Den trycker ner det och avrundar neråt alltid. Även om det är 85,99999999 så blir resultatet 85. Alltså i det här fallet samma sak som ParseInt som jag använde tidigare. Men det kanske är tydligare vad vi gör här, kan jag tycka. Alltså vi talar om det här, att vi avrundar neråt. Det tycker jag är det korrekta sättet att göra på. Vi avrundar så neråt. Har jag gjort i min lösning. Ja, precis. Och då är vi tillbaka på 85. Ja. Och här handlar det ju om också nu att bara fortsätta att timmarna här behövde vi också avrunda. Eller göra om till heltal. Göra om till heltal, eller hur vi vill. Ta bort decimalerna. Så, ja, det kan man väl säga. Det finns såklart så kan man göra tvärtom också. Man kan höja värdena, men då heter det sil istället. Ja. Och skulle vi göra det här så skulle vi fuska. Då skulle vi få alldeles för många dagar. Den sista behöver du inte göra. Nej, det behöver jag faktiskt inte. Eftersom vi inte bryr oss om, vi har inga sekunder, utan vi hade ju minuter som den minsta. Sådär. 85 dagar, 17 timmar, 36 minuter. Och 36 där, ja. Mm. Just det. Bra. Ska vi läsa igenom frågan igen? Det tycker jag är en bra grej som många missar. Oj. Skriv ett JavaScript-program, det har vi gjort, som beräknar hur många dagar och timmar de här antalet minuterna är. Återstående minuter ska också beräknas. Så vi ska räkna dagar, timmar, minuter. Resultatet ska skrivas ut i konsolfönstret. Mm. Det gör vi. Det står inte spesat hur vi ska skriva ut det. Då gjorde vi det som vi tyckte. Ja. Ja. Så att jag skulle nog säga att vi har löst den. Ja, då ramlade vi igenom, gick vi igenom den analysen. Vi hittade en algoritm först efter det här. Så när vi hade löst problemet så gick vi vidare till att skriva programmet. Och så här ser min lösning ut.
Ja, du använder konst där också. Ja, men nu gjorde jag som så. Bara för att jag tycker att koden blir tydligare att läsa. Mm. Men alltså, vad betyder 60 gånger 24? Då är det tydligare. Kan jag tycka att jag skapar en konstant om en minutes per day, minutes per hour. Mm. I övrigt så. Och sen så använder jag ju såklart, vill jag på att säga, eftersom jag är slö när jag programmerar den här sammansatta tilldelningsoperatorn. Ja. Jag har minimerat användningen med antalet variabler och sådana här grejer. Men i övrigt, och sen så använder jag den här en string template också då. Mm. Alltså jag väljer att inte konkatenera strängar, men slutresultatet blir detsamma. Vilken lösning är bäst då? Den man själv har skrivit och förstår. Ja, precis så. Alltså i det här fallet så är det egalt, det spelar ingen roll vilken av de här är viktigast att lösa problemet. Den här ser ju lite annorlunda ut, din utskrift. Den ser ju till och med lite kanske enklare ut. Vi slipper alla de här plustecknen och avsluta stäng och sådär. Men vi har inte pratat om det här templet. Nej, inte sen vi pratade egentligen om att det fanns. Och då visade jag inte på att hur man använder en template-sträng. En template-spring använder man helt enkelt för att skjuta in variabels värde inuti en sträng. Mm. Och då måste man använda de här backticksen då. Ja. Och ska vi bara göra om mina så att vi använder den där istället? Nej, det hinner vi inte. Nej, vi hinner inte det. Ni får titta, det står ju faktiskt där. Nej, men alltså det intressanta med den här, det är väl kanske inte problem i sig, utan till varje gångssättet för att lösa det. Mm. Och sen då så jobbar Johan en hel del här med konsollogg. För att titta och se vad var det för någonting som hände i applikationen. Men det finns ju alltid andra alternativ till det också. Mm. Men jag vet inte, ska vi ta det innan pausen? Jag vill bara visa en sak. Uh-huh. Bara för att jag tycker min lösning är bättre. Ja. Om jag, för det där var ju 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men jag kanske vill ha 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 där vill jag testa istället. Så ändrar jag det. Och så kör jag så. Då ser man 98 skjutsade där är 6858 dagar, 17 timmar och 3 minuter. Ja, jag tycker han ja. Ja. Fem myren, fler än fyra elefanter. Referensen fick vi in där. Ja. Nej, det jag vill åt var att du hade hårdkodat in 1, 2, 3, 4, 5, 6 där istället. För... Annars hade det blivit för många. Det var därför. Ja. Ja, vad skulle vi göra nu sa du innan vi tog rest? Ja, kan du inte bara visa hur koden exekveras så att det verkligen blir en sekvens? Ja, det kan vi absolut göra. Så då kan du gärna ta och stänga det fönstret där helt och hållet. Då ska vi börja titta på det här som vi har fått lite fråga om. Ja. Debuggen, tänker du, misstänker jag. Mm. Det är väl lagom exempel här. Ofta så vill man ju kunna stega igenom sin kod kanske och se vad händer på varje sekvens här. Och se vad innehåller de här variablerna och inte behöva köra med konsolen hela tiden. Då kan man lägga till, och ni har kanske sett om jag håller muspekaren här så dyker det upp en liten sån här röd prick här uppe. Och det är vad vi kallar en brytpunkt eller breakpoint. Och jag kan sätta en brytpunkt var som helst i min kod och tala om för JavaScript-tolken här att den ska pausa exekveringen på den raden så att vi kan undersöka vad det är som händer. Jag kan till exempel sätta en breakpoint på 11. Ja. Sen behöver vi då, nu funkar det inte att köra igång det här med npm start för då kommer inte Visual Studio Code att bry sig om de här brytpunkterna utan då kommer den att köra programmet precis som vi har gjort innan och det var därför du bad mig stänga ner konsolen misstänker jag. För nu behöver vi exekvera det här i Visual Studio istället. Yep. Och använda oss av den där lilla fliken och där har vi den här lilla buggen, lilla insekten som var kom det där ifrån egentligen med ja, det var på den tiden då man gick in i en dator som var lika stor som rummet som vi sitter här i vår studio. Och sen programmet hade slutat fungera så gick man in och gick in i datorn och så att i en brytare så satt en mal eller något, en bug. Mm. Mm. Den finns att beskåda på något amerikanskt. Grace Hopper eller något sånt som gjorde det tror jag. Ja. Det är därför det heter en bugg. Ja. De hittade buggen i programmet för det var en insekt. Mm. Precis. Ja. Så vi ska, ofta säger man att man debuggar sin kod och det är det vi ska göra. Och då klickar jag på den här run and debug här uppe istället nu då. Då talar den om, jaha men vad är det här för miljö vi kör detta i nu då? Hur ska vi debugga det här? Ska vi starta Edge-browsern och göra det här eller ska vi göra något annat? Nej, vi ska köra in Node.js. Så jag frågar mig inte vad Node.js Preview är för någonting. Nej, för det har inte jag heller sett. Så jag väljer Node.js och nu blir det ju svårt att få plats här men det ska nog... Ja, då kan du minska då med storleken lite på texten här kanske. Så kanske det blir bättre. Sådär. Då dyker det upp här. Då ser vi att det gula här har stannat.
Vi har lite kontroller här uppe som är för att fortsätta exekveringen, att hoppa över, gå in i funktionen. Vi kommer kanske återkomma lite till det där. Ja. Vi kan stanna den här debuggen också. Så vi har kontrollerna här uppe kort och gott. Vi ser att den har stannat på den här raden. Jag skulle nu kunna hålla muspekaren över days, så står det att den är undefined. Ja. För den har inte ännu hunnit definieras. För den här debuggen stannar nu innan exekveringen av raden vi befinner oss till. Däremot håller jag över start minutes, så ser vi start minutes, den innehåller då det där talet. Och om du gör fönstret där till vänster där variables lite större, så kan vi se samtliga variabler. Jag trodde det. Men eller om du minimerar watch då. Ja, det kan vi göra. Och call stack. Och call stack. Så, nu. Ja. Då ser vi våra variabler som vi har. Vi har days, ja, hours, minutes också. Och konstanter och allting här. Globals, det är ju sådant som kommer utifrån. Vi behöver inte tänka på det. Där kan vi kanske hitta console till exempel. Ja, och disk behöver vi inte bry oss om heller. Nej, vi tittar på det här. Vad jag skulle kunna göra nu är att trycka på den där. Ja, då kör den en sekvens kan vi säga. Eller en sats kör den när jag trycker på den där. Step over. Jo. Då såg vi att nu fyller den på days till 6858. Går jag vidare ett steg. Remaining minutes fylldes på till 1023. Då var det ju väldigt opedagogiskt där när du ändrade det där uppe. Men skitsamma. För att nu kommer vi inte ihåg de här siffrorna riktigt. Och vi kan hela tiden se vad som händer här nu. Nu har den så då är det tydligen 6858 dagar. 17 timmar och 3 minuter. Det är vad jag skrivit där uppe. Och det kan jag också få ut genom att hålla över här. Så att det är liksom ett sätt att visuellt se vad är det som händer rad för rad. Och hur datat förändras. Ja. Och det kan också vara att när ni kör programmet så kraschar det någonstans. Ja. Då kan man också stega sig fram och så kan man, om man inte kan läsa ut av filmen, så kan man se att det var när jag gjorde det där som det kraschade. Och så kan vi då undersöka vad som är fel på den där raden. Ja, men vi nöjer oss så för nu tror jag. Japp.